20 på 44 eller 20 på 25 är frågan. Vilken aktie har utvecklats bäst? Vi ser här. Som är aktie 1 nu då. Trycket här. 1,02 multiplicerar med 1,02 multiplicerar med, multiplicerar är det inte minus. 1,03. Ska vi titta förändringen så har vi 1,02 multiplicerar med 1,02 multiplicerar med 1,03. Så får vi 1,07 cirka. 1,07. Det var 7% ökning. Här är nu den aktie 1,06. Men den här betyder att den har minskat med 5% från 100 till 0,96. Multiplicerar med 1,04. Ska titta. Hoppas att det är. 1,06 multiplicerar med 0,94. Nej, 96. Multiplicerar med 1,04. Så får vi 1,0. Kanske jag kan skriva här. 2 där. Så har vi 1,058. Så. Och den tredje, 0,95, den minskade med 5% och sen ökade med 12%, 1,12, och i vilken omväxling. Och sen minskade 9% igen och i 0,91. Man får hjärtinfarkt om man är aktieägare eller man köper och säljer aktier kanske. 0,95 multiplicerar med 1,12 multiplicerar med 0,91. Så för Offi, den här förlorar 0,968. Och den andra har vi 1,14 multiplicerar med 0,93. Multiplicerar med 0,93. Varför det? Därför den har minskat 7%. Så 1,14 multiplicerar med 0,93 multiplicerar med 0,93. Och det är också förlorare. 0,986. Och vad är frågan? Usch, det var inte så bra. Där. Jag skriver riktigt. Jag tittade 9. Jag ska titta först. 86. Vilken aktie har utvecklats bäst? Och jag skulle säga aktie 1 kläder. Vilken aktie har utvecklats sämst? Jag skulle säga aktie 3 skog. Varför det? Jo, därför att här, om man tar bort 100% på den här är samma sak som 107,2%. Så tar man 100% från den så den har ökat med 7%, 7,2. Och aktie 3 är 96,8%. Så tar man 100 minus den här så får vi att den har minskat med 3,2%. Så den här har minskat åtminstone med 98,6. Den här ju. Åtminstone den här minskat med 1,4 bara. 1,4. Ja, men det är den som är, ja, aktie 3, stackaren.